Detta är berättelsen om hur kejsardömet slår tillbaka. Du kan själv följa med i din bok. Och när du hör R2-D2 vänder du blad till nästa sida. Då börjar vi. Det såg mörkt ut för rebellerna. Efter att ha förlorat dödsstjärnan gjorde det onda galaxkejsardömet allt för att försöka krossa rebellerna. Prinsessan Leia och hennes lilla grupp frihetskämpar sökte sig till den avlägsna frusna planeten Hoth för att sätta upp sin nya hemliga bas. Befälhavare Luke Skywalker övervakade det snöiga landskapet på en raggig town. Ja, min flicka. Här finns inget spår av kejsardömets trupper. Vi är säkert nu. Rebellernas bas var inrymd djupt inne i några frusna grottor. Den berömde stjärnpiloten Han Solo fick syn på en punkt på radarskärmen. Vi har problem. En kejslig spaningsrobot. Kom tack, vi får ta hand om den. Han och hans första styrman Wookin gav sig ut för att spåra upp inkräktaren. Tug distraherade roboten så att Han kunde skjuta den i 1000 brinnande bitar. Men innan den exploderade hann roboten sända ett sista meddelande till den onde befälhavaren över kejsardömets trupper, Darth Vader. Sätt kurs på Hoth. Rebellerna finns där och Skywalker är med dem. Rebellerna förstod att de var i fara och började evakuera sin bas. Prinsessan Leias röst ekade i issalarna. Luft- och marktrupper till era stridspositioner. Medan rebellerna nervöst väntade på fiendens attack började marken skaka våldsamt. Inne i basen rämnade isväggar och tungt maskineri rasade ner. Han rusade till Leias sida. Jag vet inte vad det är som är på väg hit, prinsessan. Men det får stället att skaka sönder. Gångare. Jättelika, dinosauraktiga krigsmaskiner stampade fram över den snöiga marken. Dödsspringande kanoner dundrade när de gick mot basen och krossade allt i sin väg. Luke ledde en skvadron snöjagare mot maskinen. Det är ingen idé. Deras pansar är för starkt för våra vapen. Men vi måste hålla stånd länge nog för att få ut allihop ur basen. Medan de sista rebellerna lämnade hot vände sig prinsessan Leia snabbt till Han. Det är visst dags att ta adjö. Jag måste gå till mitt skepp nu. Plötsligt rasade en isvägg och blockerade hennes flyktväg. Han drog med sig Leia mot årtusende falken. Det verkar som om ni måste följa med mig i köget. Den gyllene roboten C-3PO kom lunkande efter dem. Ni har väl inte tänkt att lämna kvar mig? Darth Vader förde sina kejserliga trupper in i hangaren medan Han desperat försökte starta falkens motor. Hjälper om jag går ut och skjuter på? Snäste Leia. Den här damen är full av överraskningar. Okej, Tag. Gasen i botten. Falken drog mullrande ut ur hangaren mitt framför näsan på Vader. Jag vill ha det i skeppet. C-3PO suckade lyckligt. Tack och lov att vi är i säkerhet. Ja, det är lagom lugnt, varnade Han. Vi har ett par tajjagare i hälarna. Och de knappar in, tillade Leia. Ja, jag kan inte flyga ifrån dem i köget. Så jag får ta till lite konstflygning. Håll i er. Han styrde rakt in i ett farligt asteroidbälte. Genom hans skickliga kontroll dök falken till vänster och höger och susade farligt nära de flygande stenblocken. Förföljarna hängde inte med Hans vilda flygning och krossades mot asteroiden. Nu får vi hitta en säker hamn, log Han. Hans skräckslagna passagerare höll helhjärtat med honom. På planeten Hoth gick Luke ombord på sin X-vingare och hälsade på sin första styrman, roboten R2-D2.
Okej, Arthur. Alla skepp har kommit iväg. Nu sticker vi. När Luke höll på att programmera in en ny kurs i datorn hörde han ett frågande pip. Just det. Vi ska inte med de andra, utan till Dagobah. Jag ska läras till en Jedi som min far. Darth Vader satt ensam i sitt meditationsrum ombord på den kejserliga jagaren Hämnaren när det kom ett viktigt meddelande från kejsaren. En allvarlig störning av kraften har uppstått. Om unge Skywalker blir en Jedi blir han ett fruktansvärt hot mot oss. En ondskefull plan tog form i Vaders tankar. Han ska ansluta sig till oss eller dö, min mästare. Darth Vader visste att han kunde fånga Luke i en dödlig fälla om han använde rätt lockbete. Han och Leia. Vader samlade ihop prisjägare från hela galaxen. Jag erbjuder en stor belöning till den som hittar Solo och prinsessan Leia. När jag fått Skywalker kan ni få Solo. Jag har hört att ett vackert pris är satt på hans huvud. Detta kan visa sig verkligt lönande för er, mina herrar. Luke landade sitt skepp på den mörka träskplaneten Dagobah. Ben Kenobi sa jag skulle hitta Yoda, Jedi-gurun här. Men det här stället ger mig kalla kårar. Jag känner mig... Känner dig vad? Luke drog sitt vapen och snodde runt. Han fick syn på en åldrad liten varelse som dök upp ur dimman. Den underliga varelsen pekade på Lukes vapen. Stoppa undan den! Du lär dig inget om kraften med den! Jaså, du vill bli en Jedi? Som din far? Men hur känner du till kraften? Och min far? Men du är Yoda. Jag väntar mig någon större. Döm mig inte efter min storlek. Kraften är min bundsförvant. Luke påbörjade den stränga träningen för att bli en Jedi. Yoda bad honom göra till synes omöjliga saker, som att flytta tunga föremål endast med tankens kraft och att balansera bara på en hand. Luke svarade skeptiskt. Okej, jag ska försöka. Nej. Försök inte. Gör eller gör det inte. Försök finns inte. Med Yoda som läromästare lärde sig Luke att alltid kunna använda kraften. Under tiden tog Han in årtusende falken för landning på den väldiga svävande kolonin Molnstad. Min kompis Lando är ansvarig här. Jag har känt för han länge. Han var min partner på ett underbart smugglingsjobb. Men kan vi lita på din vän? Frågade Leia. Nej, men han gillar inte kejsardömet. Lando tog sina gäster till bankettsalen för att fira deras ankomst. Plötsligt var de omringade av kejserliga stormtrupper. Beklagar, gamle kompis. Sa Lando sorgset. Darth Vader och en prisjägare dök upp precis innan ni kom. Jag hade inget val. De letar efter någon som heter Skywalker. Men varför skulle Vader vilja ha Luke? Undrade Leia. I samma ögonblick höll Luke på att träna. Och en skrämmande bild syntes för hans inre. Han såg sina vänner fångade i molnstaden. Jag måste resa till dem. Yoda skakade på huvudet. Nej, du är inte redo. Endast en Jedi kan bekämpa Vader. Du måste avsluta träningen. Och sedan. Men de är mina vänner. Jag kommer tillbaka, Yoda. Jag lovar. Darth Vader befann sig i molnstadens kalla kolsyrerum. Jag ska ta med Skywalker till kejsaren, nerfryst men oskadd. Först ska vi testa det. Ta hit Captain Solo. Han sänktes ner i ett djupt schakt. Den kalla gasen frös ner honom och han placerades i en metallform. Solo lever och har gått i ide. Utmärkt. Ställ om maskinen för Skywalker.
Lokes X-vingare gled in i molnstaden. Kraften ledde honom till hans fiende Darth Vader. Båda tog fram sina ljussablar. Luke gick modigt i anfall och tvingade tillbaka den mörke lorden. Du har lärt dig mycket, unge Skywalker. Men du är ännu inte en Jedi. Darth Vader slog vapnet ur Lukes hand och tvingade ut honom på en bro. Tvinga mig inte att förinta dig. Din framtid är tillsammans med mig. För jag är din far. Luke var mållös. Nej, det är inte sant. Jag ansluter mig aldrig till er. Med de orden hoppade Luke från bron och dök hjälplös ner i tomheten där under. Lando släppte i hemlighet Leia och Tagbuck fria. Här har ni ett par vapen. Kom! Vi måste sticka härifrån. Men vi måste försöka rädda Han. Men innan Leia hann avsluta meningen hamnade de i en korseld. Stormtrupper! Fort till Falken! Precis innan Luke skulle tumla ut i rymden lyckades han gripa tag i en utskjutande vädersond. När Falken sköt iväg fick Leia se Luke som dinglade riskabelt under molnstaden. Tag, styr bort under honom. Lando öppnade toppluckan och drog den sårade unge mannen in i säkerhet. Okej, kan vi sticka nu? Strax därpå vaknade Luke i sjukrummet på ett rebellskepp. Lando hälsade på honom. Hej grabben. Kul att jag fick träffa dig innan jag far. Tag och jag ska leta rätt på Han. Prisjägarna har fått försprång, men vi ska hinna ikapp dem. Luke och Leia såg på när årtusende falken for iväg. Var är de, mina vänner? Och må kraften vara med er.